Här ser vi då hur Daniel skär upp köttrullarna. Ser väldigt fint ut. Väldigt rosa och fint och saftigt. En minut kvar, Daniel Myllen. När man tävlar 5 timmar i steg som de här kockarna gör idag, så är man helt slut i kroppen. Det är en väldigt press att tävla inför så här mycket folk, mycket kameror. Det är livesänt ut på webben detta. Det är väldigt många. Det är tusentals människor som sitter och tittar på detta där hemma också. Det är en hård press för alla finalister. Som vi sagt tidigare så är ju tiden är ju av yttersta vikt här, och man har ju, maten får ju inte gå innan klockan är slagen. Det är det nu om 8 sekunder, och sen så har man då 59 sekunder på sig och få ut sin maträtt innan det tyvärr börjar kosta på minusavdrag. Jag tror att det är nog det sista som går på där nu. Ja, Daniel kämpar på. Det var in i det sista nu, så ska det läggas upp. Alla 14 tallrikarna måste vara färdiga. Eventuella såsapar får läggas fram vid juryn om man önskar så. Och då får ju kocken även välja vem som ska få vilken tallrik, så han kan ju vara ganska noggrann och säga att kanske jag och Anders här uppe får en tallrik som min... Där är Daniel klar. Stora applåder, Daniel Myhler. Jag vet inte vad de diskuterar om. Det är något. Det är metodjuryn som säger något, och då det är viktigt. Där kommer Daniel. Han har en lång väg att vandra med sin sås nu. Han ska bort till jurybordet och såsa. Och alla kockarna får, om man vill, gå ut till juryn och göra en sista såsning om man så önskar. Vissa väljer det och vissa väljer inte det. Man kan även då givetvis servera såserna par i kannor så att juryn kan själva då förse sig med mer sås. Det kan vara ganska smart också. Kan det inte vara liksom att man lite grann får upp lite mer hetta? Man har ju oftast förmågan att kunna värma upp sås illa längsta, och så kan man kanske, ifall man tycker att det har svalnat ner lite grann, så kan man luras lite och smacka på lite hetta därpå. Plus att man kanske får en liten dialog och kan få tallriken att sticka ut lite. Så det finns en taktik i det här, Anders? Definitivt. Hade jag tävlat hade jag definitivt valt att göra som Daniel gör nu, att man slår på sås på det här viset då. Och här kommer också upp till oss. Mikael Björklund levererar fantastiskt kött. Vi tackar så mycket. Nu ska vi bara vänta på Daniel också. För att vi vill gärna ha lite av den goda såsen. Men det är ingen stress. Vi ser ju på... Nu ser vi på Daniel Engelhaus klocka. Det som händer nu nämligen är att nu är alla fiskrätterna serverade, så då får vi lite luft igen. Ja, nu blir det lite luftigare. Det blir 20 minuter mellan läggen. Vi har 17 minuter kvar på Daniel Engelhaus. Så nu har vi gott om tid att prata med Daniel Myhlen. Avvakta lite grann. Vi ser att Daniel är på väg här nu, och vi tar en tydlig information om vad som händer på plats efter vi har fått prata lite med. Där kommer han. Välkommen. Mycket skönt. Snåla inte. Mycket härligt. Ja, du vet att Anders vill ha det. Tack. Bra jobbat. Jag flyttar ner den där. Så, för att jag vet att de vill ha sina bilder. Men du får tillbaka den sen. Ja, vad ska vi börja någonstans? Vi börjar med lite fisk och skaldjur snabbt. Eller, vi har ingen boska nu. Vi har nej, det håller sig varmt. Alltså. Ja. Är det skönt nu? Ja, det är jätteskönt. Ja, man har längtat efter det. Är det så? Alltså, ja. Bra jobbat. Vad är det tiden var? Ja, vad hände där? Jag vet faktiskt inte vad som hände. Det blir jäkligt tajt om tid, helt enkelt. Ja. Ja, det kan bli det ibland, men den är lite onödig.
Ja, hemskt onöden. Den är fruktansvärt. Framförallt när jag var så nöjd med allting. Jag kanske var, la för mycket krut på saker och ting. Mm. Sen så hade jag en underbar komi som jag ville sätta lite arbete. Och ja, det kanske var fel, men jag tyckte det var skoj. Mm. Jättebra, jättebra. Det uppskattar ju alla. Ja. Definitivt. Fisk och skalj var ju väldigt, det var ju bra och gott och trevligt. Hur tänkte du när du fick uppgiften? Goda saker, tänkte jag på. Är det klart att man funderade på vad som skulle finnas när de lyfte på locket där. Så att, men tydliga smaker, inget tillkonslat. Mm. Jag har aldrig sysslat med det direkt, så det fanns ingen anledning heller. Men det var aldrig så att det slog aldrig det, sjöborren eller bläckfisken? Nej, det var någonting som inte slog mig, så var det sjöborren och bläckfisken. Vi har förstått det, vi har efterlyst det hela dagen. Jag anser inte att man ska jobba med produkter och råvaror som man inte kan hantera. Jag kan inte det. Det hade varit idioti att göra det. Så. Ja, det var ett bra beslut, för det du serverade oss var väldigt gott. Fråga då, när du fick, alla har ju fått samma, vi är inte alla som inställer den här frågan för det har varit så tajt för oss här, men ni visste ju om att ni skulle få en hemlig råvara eller hemlig, och välja de här. Alltså hur förberedde du dig för att klara av den? Hade du liksom satt grundläggande så här, tänka mig, får jag de här råvarorna så kan jag använda den och den och den? Ja, det var ju så. Vit fisk, röd fisk, röda skaldjur, ostron hoppades jag på. Mm. Eftersom att vi är på västkusten och då är vi helt hemskt stolta över våra fiskar och vårt fiske här ute, så misstänkte att det skulle dyka upp några svenska ostron. Och det gjorde det. Så att, nej, det var kul. Men det var tufft att tända om, men det tar någon extra minut. Mm, när man tappar den där tiden, jag kan tänka mig det. Det är en sak att stå i sin träningskök liksom, och hemma. Men, och det är antingen lugnt och skönt. Va? Men det är klart. Nej, sen så är det mycket som gör att det kanske blir den här, det man var du egentligen drog över 50 sekunder knappt. Va? Och hitta tillbaka och få ut en lammrätt efter det och ligga i tid och få en fräsch. Det är en bragd, så det ska verkligen vara grymt. Ja, men lite grann så här boxnings... Eller, ja, men vänta, vad ska man säga? Kavla upp armarna igen. Jag sa att jag ska aldrig gå över tiden på lammet. Det var liksom då springer jag ut bakvägen. Du var på gränsen. Ja, men på gränsen kan man alltid vara. 58, säger jag något. Ja. Ja, du hade en sekund till godo. Ja. Låt oss prata om den här getostkräm. Ja. Vad är det för smak som jag känner där nere i... Är det grillade köttet eller är det... Är det... Ja, men det är någon krydda som... Det är rosépepparn, vet du. Är det den som gör det? Jag vet inte om du gillar det med tanke på när du är uppfödd sådär, men jag tycker det är gott. Alltså. Ja, det grillat det... kött sådär. Så... Jag har lite parfumerat. Ja, det är lite... ju ingen peppar, det är egentligen en frukt. Så att, Den är intressant. Den, det är en distinkt smak. Det kan ju vara så att folk gillar den eller gillar inte den. Ja, vi har ju några sådana idag. Jag känner att jag hittar inte, men nu står jag. Ja, det är den. Och sen har du rotselli under där också. Ja, en inkokt. Ja. Men jag tänkte så här, det är gott att koka in kronaskocka. Varför är det inte gott att koka in en rotselli? Lite fräschör med citron i citrontimjan. Sen är det ju lampfettet som är brynt, som jag då har gjort en emulsion på med krassen och kol. För att få lite steksmak på rätten. Picklat är ju gott till grillat, och framförallt lamm behöver lite örter och lite syra, och lite, tycker jag personligen. Det är min personliga åsikt. Och sen vattenkrassen och harsyran gillar jag att jobba med. Och det återfanns även här på också. Ja. Det var jättefin djup i fonden också. Ja, jag tänkte jag ska inte göra någon reduktion, jag ska inte göra någon sås. Jag ska ta braseringsfonden och så bygga på den. Jag tycker det är otroligt mustig och fin och alltså, klara, tydliga smaker. Ja. Och nöjd med köttet. Andiven var lite... Ja, men det var mört. Ja. Det var lite grejen här, nu står jag och babblar på här. Men just det här, hur ska man få en lammstek och räcka till 14 personer? Ja, när vi tittade på din bild så undrar vi liksom den... Den, är väldigt, den biten är väldigt fin. Ja. Ni fick kantbitarna här uppe. Ja, vi förstår det. Ja. Men det är inte vi som dömer maten. Nej. Och sen så finns det en sån aspekt till också. Det var så fruktansvärt bra det här lammet. Mm. Det var så mört. Så att när jag kände på den hade gått på 60 grader i 2 timmar. Så det kändes ju inte klart, va? För att det var ju så mjukt fortfarande. Mm. Men det var ju kvaliteten. Det var toppkvalitet. Ja, häftigt. Jag tackar Thomas för den. Ja, det är jättebra. Vi har tyckt om din mat väldigt mycket. Spännande att se vad juryn säger. Du har ju sett juryn. Nej, det är en angenäm jury. Det är en ära återigen att få laga mat till de här kockarna. Så att om några timmar så kommer du stå framför dem och se vad som händer resultatmässigt. Svettats en gång till. Ja, nu ska jag dricka lite vatten. Mm.
Tack så mycket. Ja, super. Bra jobbat. Stor applåd, Daniel Myllen.